Deset. Tio. Tio. Jučer, danas, sutra. Igår, idag, imorgon. Igår, idag, imorgon. Jučer je bila subota. Igår var det lördag. Igår var det lördag. Jučer sam bila u kinu. Igår var jag på bio. Igår var jag på bio. Film je bio interessantan. Filmen var intressant. Filmen var intressant. Danas je nedjelja. Idag är det söndag. Idag är det söndag. Danas ne radim. Idag arbetar jag inte. Idag arbetar jag inte. Ostajem doma. Jag stannar hemma. Jag stannar hemma. Sutra je ponedjeljak. Imorgon är det måndag. Imorgon är det måndag. Sutra ponovno radim. Imorgon fortsätter jag att arbeta. Imorgon fortsätter jag att arbeta. Ja radim u uredu. Jag arbetar på kontor. Jag arbetar på kontor. Tko je to? Vem är det? Vem är det? To je Peter. Det är Peter. Det är Peter. Peter är student. Peter är student. Peter är student. Tko je to? Vem är det? Vem är det? To je Marta. Det är Marta. Det är Marta. Marta je tajnica. Marta är sekreterare. Marta är sekreterare. Peter i Marta su prijatelji. Peter och Marta är vänner. Peter och Marta är vänner. Peter je Martin prijatelj. Peter är Martas vän. Peter är Martas vän. Marta je Peterova prijateljica. Marta är Peters väninna. Marta är Peters väninna.